Hej, välkomna till Crossroad. Och det här är del 1 av det här fantastiska roliga spelet, pixelspel faktiskt. Jag är faktiskt den här kycklingen. Jag hade gjort träningen innan, men jag tänkte att vi skulle spela live nu på internet, så... Oh, det var så farligt! Wow. Oh, shit! Det går så jävla snabbt också. Det går skitsnabbt. Jag var inte snabbare än den där. Okej. Jag har 8 såna här crochet-kronor, om man ska säga. Men... Åh, oh, nej! Jag skulle ha stannat där. Okej, en till försök innan jag... Så det är inte för att jag tar tid, men... Okej, jag kör en till. Vad gör jag? Jag hoppar. Alltså, det här... Inte för att det här spelet är dödssvårt, men det är bara att jag är dödsdålig på det här spelet. Okej, jag laddade upp det någon minut sen, men... Whatever. Jag försöker vara snabb nu. Jäklar vilken bil det var en gång. Wow. Nej! Vad gör de? Måste sätta en sten där för. Jäklar vilken tjock väg det här var. I alla fall, tack för att ni kollade. Det här är för första videon som är ganska kort, men tack för att ni kollade.